färger. Ojana wala mama Kenya o. Jo, det beror på någonting som hände för väldigt, väldigt länge sedan. Högt över den mörka natthimlen, på en plats som strålade av ljus, bodde Niame, himlagud. Inuti Niame, där bodde några andevarelser. Niame tyckte om att tillverka olika saker. Och en dag bestämde han sig för att han skulle göra något särskilt fint. Ljuset flödade ner genom hålet och spred ut sig över jorden nedanför. Och det hålet, det är den runda solen som än idag lyser när Niame har luckan öppen. Yeah.
till Nyames stora mun. Smög de på tå över hans tunga och fram till tänderna och lutade sig ut över hans breda underläpp. Men i samma ögonblick så nös Nyame. Och landade, vad tror ni, rakt ner på precis på jorden. Och de gick omkring och tittade på allt vackert som fanns på jorden. De hade ju aldrig förutsett träd,